Det är utöver de 5,6 miljoner kronor, 500 000 dollar, hon måste betala till Trumps advokater enligt tidigare domstolsbeslut. En domare avvisade hennes stämning för förtal 2018 och hon förlorade sedan ett överklagande och beordrades att betala Trumps rättegångskostnader för båda dessa. Den civilrättsliga tvisten är officiellt inte kopplad till den pågående rättegången mot Trump i New York. Trump förnekar att han någonsin haft en affär med henne.